Ja, Fredrik Reinfeldt är statsminister, Stefan Löfven vill ta över och statsministern har utmanat Stefan Löfven på duell. Ämnet är: leder höjda skatter till fler jobb? Varsågod att ta plats. Statsministern, du börjar. Valets huvudfråga. Hur kan 25 miljarder i höjda skatter på företag, på att anställa unga, som sedan används för bidragsuppbyggnad och temporära jobb som till och med fackliga företrädare kallar för arbetsmarknadsregulator. Hur kan det ge fler jobb? Och sen, de här investeringarna vi har hört om ikväll, de bygger i grunden på en skatt som ni ännu inte har presenterat. En kilometerskatt som vi bedömer tar förmodligen 5-6 år att konstruera och få på plats. Och på den bygger ni alla era påståenden om allt ni ska lösa med järnvägar och olika former av investeringar. Kan du erkänna att den inte ens är färdigkonstruerad? Jag tror för det första, det är alldeles uppenbart, du är ju det bästa exemplet på Fredrik Reinfeldt, att sänkta skatter inte leder till fler jobb. Nu har du en högre arbetslöshet än när du tillträdde, en högre ungdomsarbetslöshet än när du tillträdde, en högre långtidsarbetslöshet än när du tillträdde, trots 130 miljarder i sänkta skatter. Det är ditt resultat efter 8 år, och det är skamligt. Vi måste ha en betydligt bredare syn på jobbpolitiken. Vad är som skapar jobb? Jo, det är att vi faktiskt investerar. Och jag är stolt över de investeringssatsningar som vi vill göra. Det är på sammanlagt 42 miljarder kronor. Och där går 27 miljarder nyinvesteringar i järnväg. Du har 10 miljarder till ett järnvägsunderhåll så tågen faktiskt går och inte som idag stannar titt som tätt. Och så har du 5 miljarder på vägar. Det är en väldigt, väldigt bra investering. Den skapar jobb här och nu. Och den stärker Sveriges konkurrenskraft. Det är så vi ska ta fram i den globala ekonomin. Infrastrukturinvesteringarna kommande år är ju på över 522 miljarder. Så att det finns betydande resurser. Min fråga, Stefan Löfven, var om du kan svara på hur ni ska utforma kilometerskatten. För hur kan man tidigare lägga investeringar om man inte får fram en korrekt skatt? Sen vill jag också påpeka att 90% av de skattesänkningar jag gjort accepterar ni. Och jag tror ni gör det. Därför att ni ser de utvärderingar som har gått igenom att det ger varaktigt ökad sysselsättning när vanligt folk, metallarbetare, busschaufförer, sjuksköterskor har fått en månadslön extra kvar varje år och faktiskt ser att det ökar drivkrafterna för jobb. Varaktigt har det ökad sysselsättning, det är alla överens om. Det är inte det som skapar konkurrenskraft i Sverige. Konkurrenskraften skapas just med de investeringar som jag pratar om, när tågen faktiskt går i tid, när klimatomställningen görs, när bostäderna byggs och både människor som får nya jobb och ungdomar som ska studera kan flytta dit. Det står vi stärker konkurrenskraften. Konkurrenskraften stärks när vi ser till att våra företag har de absolut bästa varorna och tjänsterna också i framtiden. Slår världen med häpnad, för det är då de uttalar de magiska orden. Vi kommer att anställa. Det kräver innovation. Det kräver riskkapital. Men framförallt så måste människor kunna ta de jobb som växer fram. Och det är ett av era absolut största misslyckanden. Människor blir kvar i långtidsarbetslöshet. Därför att när vi ser nu att andelen jobb återigen växer, så blir ändå kvar människor i långtidsarbetslöshet. Och det beror på att ni har satsat alldeles för lite på utbildning. Nu sa Arbetsförmedlingen just idag att långtidsarbetslösheten går ner och vi ligger lägst i hela Europeiska unionen. Men då för tredje gången, och det kanske är ett erkännande från din sida. Ni har alltså ingen färdigkonstruerad kilometerskatt. Jo, ni har ingen finansiering för detta. Och svara på frågan, varför ger 25 miljarder i höjda skatter fler jobb? Jag ska göra det. Det är så här att det här finns ju ute i Europa. Det är inte så att det är något nytt som vi hittar på. 5-6 år, om du säger 5-6 år, Reinfeldt, då förstår jag varför det går så sakta i er regering och att det inte blir något gjort. Hur snabbt det här kan gå på 1,5 till 2 år. 1,5 till 2 år? Ja, därför att det redan finns tekniken. Finns det GPS? Inget okänt, Reinfeldt. Det finns. Den här tekniken finns i Tyskland, det finns ju kanske 7-8 länder till Europa och flera är på väg. Så det är ingen rocket science, utan det här finns, det går att implementera. Och dessutom är det så att vi med sannolikhet har undervärderat transportökningen på lastbilar, så det kommer säkert bli mer intäkter. Dessutom är det så att de kostnader som vi räknar med, de kommer inte finnas från den 1 januari 2015. De kommer att upparbetas successivt. Det är väldigt, väldigt bra förslag som ni också borde ansluta till. Fredrik Reinfeldt. Jag hävdar att du helt missbedömer svårigheten att införa denna skatt, och eftersom du inte kommer att ha tillgång till den så klarar du inte heller de investeringar du lovar. Sverigebygget innebär att vi sätter fart på investeringar som också gör att privata intressenter vill bygga både bostäder och att vi kan satsa på att kommuner också släpper fram mark för fler bostäder. Det är bra investeringar, så långt är överens, men du har inte en klar finansiering. Nej, redan direkt nästa. Tack så mycket för det, Fredrik Reinfeldt och Stefan Löfven, och det kommer bli mycket mer.